TV-gojset presenteras av Husbilar i Pukavik, Acromacy Media, Netcomp. Ja, då står vi här med vår lagkapten Erik Berlin inför matchen. Hur har helgen varit? Jo, det har varit bra. Vi har tränat på här igår och i fredags och laddade inför uppgiften. Pigg i benen? Ja, det känns bättre. Det gör det. Hade varit novembertrött ett tag, men nu känns det bättre faktiskt. Den här snön känns som hemmavärde för din del? Ja, det är kanon. Nu blir man piggare. Det känns bättre. Hur ser det ut i laget då? Ja, det ser bra ut. Vi har fått tillbaka Jocke som från sist då, som var sjuk. Sen är väl de på ingång, de halvhalta, Brasse och Kigen. Det verkar vara bra stämning i laget här på fotbollsuppvärmningarna. Ja, det är alltid så här. Vi börjar med det här. Alla vill vinna. Så det är ett jävla liv här ibland. Men nu är det ganska glatt. Så vi får väl kanske vara snöns anledning till att det är glada miner idag. Kommer det bli full fokus sen när vi kliver in i omklädningsrummet och 3 poäng ikväll? Absolut, det är det. Det är det vi går för och vi ska ge allt där ute. Då kör vi på det. Tack så mycket. Tack. Det lustigt sig till slut 2-1 mot Nybro, dina känslor just nu? Ja, och det är skönt. Jag tycker att vi gör en bra match också. Över 60 minuter är vi det bättre laget. Det jag är mest nöjd med idag, det är sättet som våra backar spelar ishockey på idag. Idag var vi tillbaka. Vi hade ett snack här i veckan att vi måste våga spela lite grann och hjälpa. Så mycket uppspel och fina pass som vi, det har vi nog inte slagit på en månad nästan. Så det var jätteskönt att se att vi inte bara skickar puckar i sargerna runt omkring. Alexander Karlsson gick sönder idag. Hur ser prognosen ut? Ja, den ser väl helt okej ut. Han gick ju egentligen sönder igår, för det var igår de tryckte på lårkakan. Så att han får väl vila några dagar och äta lite medicin, så kommer han tillbaka sen. Vi pratade med Marcus Niemi tidigare. Han verkar optimist för framtiden. Hur har han sett ut på träningen? Ja, mycket bra. Jag kan väl nästan känna att Macke är kanske den som har legat närmast spelet av de här tre som har gått bredvid idag då. Så att vi får väl se lite grann om vi kan få någon joker med oss kanske. Stort grattis till segern idag och tack så mycket. Tack. Grönis, du är tillbaka. Ja, jag är klart tillbaka. Nej. Jag vann förra. Man kan inte komma som ny spelare om man redan har gjort en ring. Ja, man är ny och man är... Vad tycker du om detta? Ja, precis. Nej, gud. Det är ju Berlin som ställer till det som vanligt. Är kameran på honom eller? Nej, det är inte. Nej, han beter sig som en jävla idiot. Du har bara vunnit denna tävling en gång va? Nej, jag vinner varenda. Ja, en vinst per omgång ungefär. Är det bra eller godkänt? Ja, det är godkänt är det. Jag skulle vilja säga att jag har bäst bollkänsla i laget. Men, Hur dålig är du? Jag är rätt bra faktiskt. Trots att jag är från Kiruna så är jag rätt bra. Du är sämre på förlora? Ja, men det är man ju. Så är det ju. Man är ju alltid en dålig förlorare. Det har man ju alltid varit. Blir gärna lite arg också. Men om vi vinner ikväll, då knäcker du inte din klubba i alla fall? Nej, det behöver vi inte göra. Det är ju Frej preskriberat det där redan. Så. Det. Vilket då? Jag vet inte vad du menar. Nej, precis. Inte jag heller. Ja, bäst bollkänsla i laget var det. Ja, men jag missar ju bollen.
Får ju ta den ordentligt. Annars går det inte. Har du på att ta mig upp med fötterna? Ja, det är jag ofta. Så ser du, när du filmat här i en halvtimme så hade du sett den som hade briljerat mest. Ja, kan du briljera på isen i en skola? Jag jobbar på det. Det gör vi allihopa.